jag var 10 år så blev jag mobbad för jag var rödhårig och fräknig. Det började när jag och mamma och pappa flyttade till västkusten. Ingen ville leka med mig då. Tyckte jag så konstig ut. Nu är du inte bättre själv. Vad har jag för rätt att döma andra? Kan det gå så fel? Är det här allt vi har på kidnapparen, eller? Ja, hur så? För det första, det är inte speciellt mycket att gå på. Nej, det är ungefär vad polisen också sa. Men om du lämnar kortet här så ska jag se vad jag kan göra. Ja, men hur lång tid tar det då? Alltså såna här saker kan ta tid. Men vi gör naturligtvis det bästa. Med våra pengar. Jag hörde det där. Alltså vad är det som surrar? Ja, visst är ni inte japaner igen? Jaha, det är du igen, Herman. Du, jag har en present till dig. Jag har 2 lappar här. En är från audiologen. Det står att jag måste göra ljudupptagningar för min hörsel. Och den andra är från rektorn. Där det står att jag har tillåtelse att göra ljudupptagningar på allmänna utrymmen. Det vill säga föreläsningssalar. Jag anser att resten talar för sig själv. Eller? Men förlåt. Jag kan inte hjälpa dig. Jag stod ut när du var gift. Nu när det bara är du och jag, du vet inte om jag orkar det längre. Men snälla, försök att förstå detta. Min dotter är kidnappad och allting, så sex är inte det första jag tänker på. Nej, jag märker det. Jag ger upp nu. Vi har fan försökt i 6 veckor. Du kan inte ens försöka i 5 jävlar. Jävlar! Jag fattar fan inte vad jag kunnat se oss där. Jag drar åt helvete. Ja, men vänta. Nu jävlar vill jag ha min dotter. Vad fan betalar jag för egentligen? Ja, men jag ska precis iväg och kolla in ett hett tips när du kommer hit och stör. Ja, det passar ju alldeles utmärkt. Kanske jag kan följa med på det. Är du inte klok? Lämna det här åt proffsen. Jag vet faktiskt vad jag gör. Du, inget äventyr, inga pengar. Du är visst van att få som du vill, se. Ja, men du får väl hänga med då. Men håll dig i bakgrunden. Är det förstått? Kapten. Kommer du ihåg första gången vi träffades? Ghetto-tjejen från Rinkeby och snobben från Göteborg. Vi passade inte alls ihop, men så gjorde vi det ändå. Får inte sluta så här. Får inte lämna mig. Fan, 5 000 spänn blir inget. Först vill jag se bevis. Vad fan är hon? Jag har inte gjort något, hon lever än. Det är bäst för dig, men var är hon någonstans?
Nej, jag fattar inte ett smack av den här boken. Framtidsfilosofi är skit. Jag håller med dig. Varför läser vi det här egentligen? Jag vet inte. För att bli stora filosofer som så småningom kan flumma runt i korridorerna på universitetet och tala akademiskt vackert om meningslösa ting. Vad får allt ifrån egentligen? Nej, jag vet inte. Jag bara föddes så. Men det kan bero på plåtbiten som jag inopererade i pannan här. Åh jävlar, jag känner hur en Petre. Wow! Tack för att du ville följa med hit. Det betyder mycket för mig. Det är lugnt. Jag vet vad ångest är. Det är inga roliga grejer. Skulle du vilja lämna oss ensamma bara ett litet tag? Säkert. Hej. Ser du vilka fina rosor jag har tagit med åt dig? 21 stycken. Du fyller i år idag så... Innerst inne vet du nog att jag inte hatar dig. Jag har bara varit rädd. Gud. Jag har haft sån ångest för vad som hände dig. Om du bara kunde vakna upp, jag skulle göra allt för att bli din bästa vän. Du kunde förlåta mig. Jag önskar att du kunde höra vad jag sa. Har inte jag varit god nog mot er? Hur kommer det sig att Jenny svek mig då? Vadå? Hon gick till snuten så jag var tvungen att tysta henne. Bli inte giriga, för då kommer det att gå illa. Är vi överens? Är vi överens? Är vi överens? Ja. Bra. Ja, det är Kim. Vem talar jag med? Min far. Jag har ingen far, vad vill du? Du, det är ditt fel att mitt liv var ett helvete. Jag skiter i det där jävla gubbe. Jag önskar att du vore död, ditt jävla svin. Vi befinner oss nu i centrala Karlstad, utanför den krog där en 26-årig man igår blev brutalt mördad. En okänd gärningsman sprang fram och högg en kniv i ryggen på 26-åringen och började därefter skjuta vilt omkring sig med en pistol. Allmänt bråk och tumult uppstod efter mordet. 3 personer har förts allvarligt skadade till sjukhus och polisen har inga spår efter gärningsmannen. Det här var allt ifrån kanal 7. Hallå där, det är inget hotell. Har inte du någonstans att bo? Jag känner igen dig. Du är Josefins kille, va? Ja, eller... Nej, vi är bara vänner. Eller var. Ja, ursäkta, jag ska inte lägga mig i. Ja, det gör inget. Allt är åt helvete ändå. Kärleksbekymmer, va? Det bara vore det. Berätta då, jag har lyssnat på studenter förut. Du skulle bara veta vad jag har hört här på mina morgonpass. Det hjälper att prata. Ja. Jag pratade med min pappa igår och det var kanske inte helt lyckat. Vi kom inte riktigt överens. Inte överhuvudtaget. Ja, det klassiska Oidipuskomplexet. Svartsjuk på pappa och kär i mamma. Snarare tvärtom i så fall. Jag är homosexuell. Du menar som Jonas och Mark? Ja, just det. Ja, det är pappa aldrig accepterat. Det känns som jag har svikt honom. Du, ska vi gå ner på fiket? Jag bjuder.
Du är alltid en toppenstäderska du. Ja, du kom in. Ärligt talat. Det sket sig. Jag var tvungen att döda henne. Du behöver inte starta ett helt jävla krig. Nej, men vad skulle jag göra? Hon gick Du sa att det gick att lita på dem här ju. Om det hade stämt så hade ingenting av det här det går att hänt. lita på dem. Det gör du ju inte då. Det gör du väl? Du sa ju att det stämde. Jag har snackat med dem nu. Jag har snackat med dem. De är med. Ja, hoppas det stämmer den här gången. Ja, det är klart det gör. Lite att dricka. Tackar. Har du eld? Du, det var inte några av oss som lekte på krogen igår. Vi satt här och spelade. Och jag känner faktiskt lite kosing faktiskt. Trevligt. Ja, fint. Men, nej. Alltså ärligt talat, ska vi ligga lågt nu eller vad är det som gäller? Nej, tvärtom. Tvärtom. Du, polisen är koncentrerad på det som hände igår. Så nu kan vi pressa rektorn ytterligare. Kanon. Ja, varför inte? Nej, precis. Du, jag ska iväg till skjulet. Ulrik sitter i bilen. Ska du med eller? Nej. Alltså, Inte? Nej. Du får lasta själv om andra. Ja, visst. Det kan du behöva. Hej då. Vi syns här. Vill du ha med te? Ja, tack. Selama vet hon ska bli utskriven nu om några dagar. Jag trodde inte jag skulle sakna henne, men saknar henne faktiskt jättemycket. Ja. Tänk att ha en kille som är alkis, som Sune till exempel. Eller som Ali. Ja, hur kommer det sig att han blev indragen i skottlossningen egentligen? Ja men du, det förvånar mig inte alls. Han är en jäkla förlorare. En sån där som lever på våra skattepengar. Alltså, jag förstår mig inte på människor som inte försöker ta tag i sitt liv. Nej. Jag låter ganska fördomsfull, va? Men jag kan nog inte... Jag vill ju ha en kille som bryr sig om hur han ser ut och som har några ambitioner med livet, som vill något. Fy!